Hej! Instrumentpresentationerna på den här webbsidan är gjorda under repetitionerna av sagoberättelsen Peter och vargen. Peter och vargen är ett orkesterverk och en sagoberättelse för barn skriven av den ryska kompositören Sergej Prokofiev 1936. Orkestern består av musiker som är studerande vid Sibelius Akademi. Klicka på de olika presentationerna och bekanta dig med instrumenten.